Max Nyman! Och självklart välkomna ska ni vara till ARK. Oh yeah! Eller jag menar ARK! ARK! Kommer den komma in här? Upp. Okej, om du sätter det röret där nu. Jag eller har vi en sned sån? Jag har inga rör. Jag har lite rör här på mig. Kan jag sätta? Åh, okej, de går bara att sätta direkt så. Okej, jag sätter den där. Och så har jag ett till. Där. Då kommer jag åka in så. Ja, då kommer det inte passa med dörren. Nej, men. Vi kommer kanske kunna bygga en så här... vad heter det? Som vi hade tänkt ha på balkongen, vet. En halvvägg. Ah! Det kanske går. Nej, just jag kan kanske lära mig det. Är det level 15? Nej, det är level 25 eller någonting, tror jag. Oj. Eller 20 är det nog, va? Eller bara. Det är ju fortfarande skitlöst. Men ja. Jag tror du? Ja, där kanske. Ja, jag men, ser vad du menar. Tror du det här är farligt då, ifall det är öppet så här lite tag? Kan djuren hoppa in i det här liksom? Nej, det tror jag verkligen inte. Vi kanske till och med kan sätta en dörr som inte har en ram. Bara en dörr. Kan man göra det? Kanske man kan. Jag vet inte. Om man kan göra det, då kommer vi få i alla fall bort lite till. Eller man kanske till och med kan sätta en vägg. Vi kanske bara kan dra den igenom väggen. Kanske går. Fast den brukar säga att det är obstructed. Så jag vet inte. Ja, man kan till och med göra en sån här. Gött, det gick upp i level. Ja. Det är ju skitbra. Då kan vi få ner det på vår nivå. Har du en tap water grej? Nej, tyvärr. Det behöver vi. Ska jag sätta lite tak kanske? Ja, vi borde börja sätta tak någonstans, ja. Kan sätta tak här. Ja, vilket trevligare det blev. Ja. Jag tänkte taket här skulle jag vilja ha så här vinklat tak. Vinklat tak, finns det? Jag har lärt mig att kunna göra vinklade tak och grejer. Så jag tänkte att just det här stora rummet så har vi ett vinklat tak på sidorna och sen har vi ett rakt och sen en vinklat ner igen. Ja, men det kan vi göra. Men ska vi göra klart så att vi har ett rum här då i alla fall? Ja. Ska vi göra? Vad är det jag inte har? Jag har inte wood. Nej, exakt. Så vi måste ut och hugga massvis med wood. Ja, men jag kan ha kvar wood i Lasse. Yes, det finns wood i Lasse. Ganska mycket. Eller två stackar finns kvar nu. Okej. Okay. Jag går och tar snabba Sigurd och går ut och hugger wood. Vart med dig, Lasse? Okej, mycket... vart ska jag bygga en vägg här? Ganska mycket plats där. Ja. That's right. Så där. Behöver mer tak. Tak? Vad behöver vi för att bygga tak? Wood såklart. Okej, Lasse, jag tar lite wood från dig. Gör lite tak. 1, 2, 3 vill jag göra. Men det lyckades jag inte med. Lite wood, såklart. Nu ska jag whistle follow one. Thatch var det jag behövde. Alltså, en sak är ju bra faktiskt. Att det är att det är så himla gutt att hugga trä i det här spelet. Ja, det är det faktiskt. Det är så mysigt. Åh, shit! Okej. Okay. Jag fick mitt avsnittliga spiklag där. Så nu kommer det inte komma igen. Är du helt hundra på det? Men det kändes som att det skulle bli blue screen. Så. måste ha. Ja, jag hatar den känslan. Man tror att det ska bli det. Helt fyrkantigt trä. Ja, jag tror alltid att det kommer bli det, bara för jag är van med att det ska bli det. Är du van med det? Brukar det hända? Ja, på streams. Men jag upptäckte att det var ett program så jag hade i bakgrunden hela tiden, så orsakade det. Så varje gång jag inte har på det så känns det som att det kommer hända hela tiden, men det händer aldrig. Okej, jag kan sätta tak inne i vattenrummet också. Åh, härligt. Kan du göra många tak? Ja, jag kan göra några stycken till i alla fall. Men jag satt tak i hela hallen nu. Det är bra. Nu behöver jag mer wood. Jag har inte tillräckligt med wood nu. Okej, jag börjar få en del här nu. Jag kunde göra ett till tak. Men jag tar och börjar på snedtaket sen då. Ja.
Jag såg någonting mer på Engram Point som man kan göra som såg lite intressant ut. Det var typ... Åh, oh, jag kan göra hide-grejer. Ska jag kanske lära mig liksom hide pants? Du får lite bättre armor kanske. Det hade ju varit ganska grymt. Vad är det där? Hatch frame? What? Varför har jag stenar på mig? Drop stenar, de behöver inte. Åh, vi kan ju göra wooden ladder också. Ja. Stone wall kan jag lära mig. Men jag vill ha stone foundation. Oh shit, jag behöver sten. Jag lär mig hide nu. Sigurds skit är större än ett paket med stenar i. Åh, oh, Sigurd. Din lilla, lilla Sigurd. Vad behöver jag? Okej, jag behöver 45 hide. Hur mycket hide hade vi kvar? Vart är våran låda? Där vi har hide. Jag hittar inte den. Där. Oj, vi hade ju massa hide. Har vi massa hide? Ja, men inte länge till. För att jag gör byxor till oss båda. Och sån här... Är det inte viktigare att ha en säng? Om vi kan fixa det med... Men det är nice att ha lite bättre armor med så att man inte dör på direkt. Om man blir slagen. För snart så kommer vi börja gå på mer mer fiender, tror jag. Ja, nu har det ju tagit ganska lång tid för oss att bygga den här basen. Ja, men det sen är det nice att ha en bas med. Ja. Tycker jag. Liksom så att man har någonting att komma tillbaka till. Och kunna logga ut i. Ja, logga ut i överhuvudtaget liksom. Va? Vi ska se hur jag ser ut. Okej. Okay. Åh! Ser värsta grym ut nu med den nya armor. Gör det? Ser det ut som du har riktiga kläder på dig? Ja, typ. Nästan. Eller riktiga kläder. Jag vet inte. Kanske är folk som går runt och klär sig. Ja, det är sant. Jag dömer ingen. Paintbrush. Oj. Sigurd börjar bli seg nu. Okej, hur gör man en die då? Bug repellent. Åh, coolt. Man kan lära sig att göra en liksom... Åh, vi kan ju lära oss pilbåge nu. Kan vi? Ja, det ska jag lära mig. Det är ju grymt så va? Där. Nu har jag lärt mig. Nu har jag bara 2 engram points kvar. Jag lärde mig några saker. Pilar. Vad kostar det att göra en båge? 15 wood och 50 fiber. Tur att vi har mycket fiber. Det är första gången vi säger att det är tur. Ja. Då ska jag bara hugga ett träd så kan jag göra en båge sen. Sen nej. Det som är nice med bågen är att du kan göra sen alltså typ bedövningspilar till dem. Så istället för att stå och skjuta folk med sten så tar du en bedövningspil så sänker den sig nästan direkt. Ja. Och sen så kan man ju då stå på avstånd och döda folk med. Okej, craftables. Vi gör en... Jag kan göra 2 pilbågar så gör jag en till dig med. Ja, gör det. Jag gillar bara rör går helt konstigt. Men, stå allt det där. Och... Okej, Sigurd, du stannar här. Kolla på mig nu så får du se det är mina nya kläder. Kejsarens nya stil. Oj, shit! Du har ju typ kläder. Det är typ riktiga kläder på dig. Det finns kläder till dig med i garderoben här. Ja, jag försöker komma in. Står en dinosaurie i vägen. Är det här garderoben? Det här är garderoben. Ja. Åh, en cloth shirt. Det är den jag har. Ja, hide shirt. Så ja. Och hide pants. Titta här då. Nu blir jag too hot. Och pilbåge. Den din pilbåge där. Okej, okay, nu ska vi se. Kostar det 2 engram points så lär sig hur man gör pilar. Kostar det 2 stycken bara? Ja. Pilbågen kostar 5, tror jag. Hur gör man die?
skulle jag vilja veta. Det här också vill jag veta. Men jag har en del trä nu, så jag tänkte ta och lägga av mig. Mm. Lärde inte jag mig den där? Jo, den har jag lärt mig. Eller? Nej. Vi ser en sån här behöver fiber, okej. Okay. Narkotik, jag måste lära mig den, just det. Jag vet inte hur man gör färg, det skulle jag vilja veta. För jag har gjort en pensel, då kan man måla dinosaurierna sen i olika färger. Ooh. Det är asgrymt. Det är grymt, ja. Har du fått tag på någon wood? Ja, ja, Sigurd har en del i sig. Okej, okay, bra. Ska ta ur det här ur Lasse spetsnäsa med så vi får allting. Vi har ju en djurlåda här, det kanske du har sett. Det ligger bara djurgrejer i. Kött och sånt. Kolla den där. Se. Perfekt. Oh! Det där blir ju assnyggt. Men frågan är, den verkar inte gå hela vägen upp. Betyder det att vi bara har en halvvägg där sen då? Nej, men det går väl en vägg upp, eller? Är det inte det? Det går väl en hel vägg upp? Eller? Ja, ah, jo. Ja, det borde det nog göra faktiskt. Men väggarna var mindre än jag tänkte mig. Mm. Det jag sa gamma 4 nu. Oj, det har varit mycket. Gamma 3,5 kanske. Och så kör vi en sån där. Va? Så. Ja. Det där blir coolt. Det där kommer bli grymt. Men vet du, frågan är om vi ens ska ha en helvägg där sen. Det vore grymt att ha liksom en halvvägg eller ett fönster. Ja, ett fönster typ, var coolt. Som man kan kolla ner här när någon står där nere typ. Ja. Så vi kan ju lämna det så länge. Ja. Jag kan bygga snea tak så länge. Ja, så kan du bygga ut dem. Det här blir grymt. Ja, jag gillar detta. Jag gillar detta också. Sloped roof. Vad har vi det där? Sloped wooden roof. Jag behöver mer wood då. Okej, då går jag och hämtar mer wood. Nu känns det en gamma 3 kanske. Ja, jag tog 3,5. Men det är ju ditt val. Det är mitt val. Jag lägger tillbaka lite sten. Lite fiber. Nej, jag ska ha lite thatch. Lite trä. För att jag ska bygga klart taket här inne tänkte jag. Så vi får ett rum klart. Ja, härligt. Fast jag kunde bara göra ett tak. Där sätter vi det. Tänk på att göra en tap också sen. Just det. Vad är det som krävs för att göra den? Jag vet inte. Jag har inte tap så det är därför jag... Stone. Nej, nu var det sådär mörkt igen direkt. Kan vara 4. Ja, just det. Okej, kör vi gamma 5 direkt. Oj, vad ljus det blev i inventoriet. Ja, oh, shit. Gamma 4 måste det vara. Nej, nu körde jag 3. Dang. Gamma 4, så. Ser du taget nu? Vänta. Coolt. Åh! Oh! Jättefint, Marcus. Jag vet. Är du lite stolt över mig nu? Ja, jo, lite i alla fall. Lite i alla fall. Det räcker. Det här taget vi också blir klart. Ja. Det kommer vara asket här ute. Det kommer vara vår lilla del. Ja, nu har vi vatten här inne. Jag vet inte hur bra det är dock att det står och rinner ner vatten i mellan bräderna här. Det känns som att det kommer mögla. Åh, oh, vad gött med en sån här. Åh, oh, kan jag inte dricka mitt precious water. Ja, vi kanske borde bygga någonting runt där sen, men... Marcus, det fanns någonting på Engram Points som hette typ... ska jag se... Var var den var någonstans? Nej, jag hittar den inte nu. Jo, water reservoir. Det är typ som en... Well, vad heter det på svenska? Brunn. Brunn, ja. Det finns någon... Oj. Jaha. Man kan göra hatchen också. Wooden hatch frame. Som en liksom vindslucka typ. Oh, det är coolt. Ja. Finns något trä kvar? Finns det något? Oj. Ja, det finns lite trä kvar. Hej, gubbe level! Gött. Härligt. Extra weight.
Och nu kan jag uppgradera, eller nu kan jag göra massa grejer. Nu kan jag låda grejer. A water reservoir, ska jag ta den? Jag vet inte om det är värt det. Oj, oh, nu kan jag upp i level. Jag vill ha... Billboard. Wait. Jag vill faktiskt ta och göra den här mortar-grejen. Mortar and pestle. A wooden ceiling has a hole in for trap. Stone. Jag behöver bara lite till trä nu. Sen kan jag göra sista väggen. Och du behöver lite mer trä så att du kan göra... du måste göra en dörr här med nu. Har du lärt dig wooden door? Ja, det är. För vi ska ju ha en dörr här med. Eller... Kanske inte. Vi kanske inte ska ha dörrar in i rummen så här. Nej, jag tänkte också. Vi borde nog bara ha en dörr ut. Ja, men då borde vi sätta fast en dörr här snart. En sån wooden frame, ja. Ja. Undrar jag craften sån. Nej. Vi måste ha lite mer trä. Hade Sigurd inte trä? Nej, jag tog det sista där nu. Okej. Okay. Så bara lite till trä. Kan jag inte crafta den här nu? Nej, jag behövde lite mer wood. Så, craft item. Ska lägga över lite sånt. Och här. Okej. Okay. Nu kan jag wooden fence foundation. Det är ganska... Ganska cool. Wooden fence foundation. Ja, jag tror jag ska lära mig den. Ja, oh, vi kan göra wooden raft. Ja, jag såg det förut också. Det borde vi också göra snart. What? Vad grymt! Kolla, can support weight of structures and can be built on. Mm. Man kan bygga på en raft så vi kan bygga ett flytande hus. Ja, en husbåt. Ja. Är det cool. Inte det? Det har i alla fall gjort en sån här så vi kan göra lite... kolla här. Om du har tid. Okej. Okay. Vart är det? Här. Här. Det här är en sån här... Mortar. En pestel heter det. Ja, ah, en sån. Så om du går in i den... Och... sen så finns det en mapp där typ som heter consumables and drugs. Och sen vet jag inte om du kan se att det finns ett narkotik där. Vänta, vart consumables? Ja, det fanns en typ en mapp ser ut som. I dens inventory. Som man kan dubbelklicka på. Visst är det? Kanske, ja, det kanske inte du kan. Jag har i alla fall lärt mig hur man gör den här drogen så att de somnar nu. Jaha, men det är gött. Så jag kan göra den där. Vi hugger lite mer trä så kan vi bara bygga klart det sista. Okej. Okay. Då ska vi se, den mixa. Lite mer stamina på Raptor Robert. Raptor Robert. Ja, jag kanske borde hämta Sigurd också. Nu är jag inne i skogen, det värsta gött att höra. Höra ljudet. Det ljudet, ja. Ja, vad är det sen? Det jag behöver göra är ett till tak. Ett till tak vill jag ha. Whistle. Follow my whistle, baby. Så. Oj, oj. Kom igen. Ge mig mera wood. Ge mig styrkan att hålla min hand. Du håller en yxa. Du kan inte ta upp stenar medan du håller en yxa. Du är dum i huvudet, eller? Så. Ja. När kan vi bygga grymmare yxor och sådär? Det är om det tar ett tag faktiskt ändå, tror jag. Alltså, du måste typ göra en hel, vad heter det, ett städ tror jag. Så du kan slå ut metall och sånt. Wow.
Så vi kommer vara grymma vid det laget. Ja. Det, jag tror man måste komma till level 30 eller något kanske. 25. Innan man kan börja göra metall. Ja, men huset är ju jättefint. Verkligen. Jag är nöjd än så länge. Än så länge. Ja. Vi kommer fejla sen. Vad är det jag behöver för att göra ett till tak? Fiber. Tur att vi har mycket. Ja, det har vi mängder av. Känns nästan som att vi aldrig kommer behöva det igen. Så. Nej. Nej, det går, varför gick det inte sätta ett... Vem är det som attackerar? Det är någon som attackerar någonstans här. Jaha, en Dilosaurus. Jaha, det var inte Sigurd. Oj, oj. Han dog rätt snabbt när de andra var här. Varför har jag byxor och grejer på mig? Eller alltså, inte... Jag har dem i mitt inventory, inte... Ja, de hamnar där. Det är ju onödigt att ha det. Ja, de väger inte så mycket ändå, så det... Jag förstår inte varför jag inte kunde placera här. Så. Ja, nu. Där. Gött. Så behöver jag göra en vägg också. Jag tycker vi tar och springer tillbaka till husen nu. Och så blir det avslutning och avslutningsbyggande av väggar. That's right. Så jag drar tillbaka och så tar jag bygger det jag kan. Och sen tar vi och avslutar. Yes, jag bygger en vägg och du måste bygga en... Nej, nu bygger jag två väggar. Vad är det som händer? Och så bygger du den här wooden, den här framen. För... vänta, för dörren sen. Så att vi just kan det. Ha en dörr. Ja. Jag måste lära mig också att bygga en trappa så kan vi ha en trappa där. Men jag vet inte hur... Sitter väggen rätt nu? Chansar. Yes! Ah! Så. Det vore ju gött att ha lite ljus här inne med, men ja. Det får vi ta sen. Man kan inte få allting. Nej, det kan man inte. Okej, okay, en wooden ram. Vad behöver jag med till den? Thatch och fiber, okej. Okay. Det är bara det. Thatch. Nej. Thatch. Här. Och fiber. Fiber. Thatch har vi här. Fiber. Där har vi wooden frame. Craft. Perfekt. Let's go. Oj. Wooden frame. Bam! Sitter den där nu? Nu behöver vi bara en dörr också. Ska jag skaffa en dörr också? Ja. Då kör vi en wooden door. Craft. Och vi har en wooden door. Wooden door! Så! Yes! Jag tror jag byter ut den här väggen här. Eller den här dörrframen till en vägg här så länge också. Så vi kan vara safe här inne. Ja, okej. Okay. Ja, gör det. En annan sak också jag tänkte på som jag kan lära mig direkt nu så ser barnen kan göra det snabbt. Det är ju en sån här wooden ladder eller wooden ramp. Wooden ramp, ja. Ja, wooden ramp, tror jag. Learning ramp. Så, nu ska vi se hur mycket den kostar. Kan jag göra den direkt? Jag kan göra den direkt, tror jag. Ja. Bra. Så jag tar och gör den direkt och så tar vi och bygger den utanför. Precis. Det blir perfekt. Där har vi den. Och man kan inte bygga den där för att den är obstructed. Men om jag stänger dörren då? Nej, fortfarande inte. Om jag öppnar dörren då? Nej. Jo! Titta! Det funkar! Jag såg det! Okej. Smart. Nej, fungerar inte om dörren är öppen. Ja, men om jag stänger den. Nej, fungerar inte då heller. Ja, men om jag öppnar den. Ja, då fungerar det. Det är så livet fungerar. Okay, jag tror jag kan göra mer grejer. Jag har till och med... Nej, okej. Okay, jag behöver lite mer trä. Men jag tror att Sigurd har det. Alltså, jag tänkte... Skulle du kunna bygga de raka taken här? Eller ett snett tak till. Så är det här taket nästan klart. Jag tänkte att jag kunde köra ett rakt till... I det stora rummet så kommer de här gå ihop med varandra. Så kommer det Sigurd. Ja, du menar så. Så vi ser wooden ceiling där med. Jag kan crafta en sån.
Jag vill bara se hur det ser ut. Men du sätter den. Ja, för du kan sätta emellan där. Ja, exakt. Det är jättegott för att när du craftar saker, då får jag XP också. Når du? Nej, jag kan bara sätta den skevt. Alltså den kommer att säga så att den inte är mitt på, menar du? Ja, den sätter sig hälften bara. Ja, men du kanske måste komma upp på typ... Ja, jag kanske måste göra. Hur kan jag komma upp dit då? Finns det något lätt sätt? Hmm. Kan du hoppa upp på... På raptorn typ och sen hoppa av den? Upp. Eller du kanske kan sitta på raptorn och bygga. Nej, det kanske man inte kan. Oj, jag flög in i huset. Ja, men alltså, det fula är att jag når ju dit. Det är bara att den sätter sig fel. Får jag pröva? Kan du kasta den till mig? Ja, ah, kan jag. Okej, så 0 O. Nej. 0 O. Nej. Okej. Okay. Bara klicka på den sådär. Tar upp. Nej, jag har den fortfarande i inventoriet ändå. Ja, jag förstår vad du menar nu. Ja. Hur kan den sätta sig så? Den vill inte sätta sig i mitten. Den vill, den vägrar. Vi kanske måste sätta en vägg där innan det går då. Alltså du menar, ja där ja. Mm. Hade jag en vägg kvar? Nej. Har Sigurd lite trä kvar? Det är 40 wood behöver jag. Ja, jag har lite wood också. Eller behöver du 40 wood? Nej, 20 wood behöver jag. Okej, okay, men då har vi om vi ger tillsammans. Så jag ger dig här. Yes. Hur får jag bort den nu? Ja, du klickar högklick. Säker? Ja, det fick jag. Tänk om jag satt dit den. Jag har gjort det så fel så många gånger att den har varit kvar. Eller? Jag behöver ju search där med bara. Nu har vi här. Lite fiber. Vars hus måste bli fint. Ja, en vägg. Craft item. Så byter vi bara ut den sen. Ja. Jag gör så här att jag lär mig orden fems också. Jag vill se hur mycket den kostar att bygga. Sådär. Har du mycket ord kvar? Den där väggen är åt fel håll. Ja, jag såg det. Men det gick i alla fall. Det är bra. Ja. Ja. Hur mycket ord har du? 8 ord. Nej! Okej. Ja, men det är dags att avsluta här nu i alla fall. Annars blir det ett riktigt långt avsnitt. Ja, jag tänkte bara kolla. Jag kunde bygga ett staket här ute. Men jag behöver tid för det. Det får vi göra i ett annat avsnitt. Yes! Så! Ja, nu är det avslut av session. Så att det kanske kommer hända lite grann här innan nästa avsnitt. Ja, vi får hoppas. Ja, det får vi hoppas. Ja, men tack för att ni kollade. Och vi hörs sen. Det gör vi. Hallå! Hallå! Jag siktade på den här och vred den åt rätt håll. Men jag skulle ha siktat på den här och vridit den åt rätt håll. Just det, men visst ska det vara så här.